Tjena Magnus Nyman och välkomna till ett nytt 91-avsnitt. Vi har Elias med oss här idag, hej. Ja, tjena tjena. Tjena tjena, vi står här just nu i studion som inte har så mycket på sig. Och testa shaders också. För att det verkar som att, jag vet inte vem det var som hittade det, men var det Reese som hittade det? Jo, det var Reese som hittade Culling-moddet. Ja, exakt. Så det är något mod som är Culling-mod som praktiskt taget inte renderar saker som man inte kan se på ett mer effektivt sätt än vad Minecraft eller vad Optifine gör till exempel. Ja, eller Sodium till och med. Ja, jo, exakt. Och det har gjort att mod som till exempel shaders är faktiskt bra. Alltså jag får bra FPS här, vilket är helt sjukt. Ja. Men vi ska i alla fall ta och dra åt det här hållet. Vilket håll är solen åt? Vilket håll är lättast att se? Det är åt det hållet. Så vi åker... Åh, jävla skit! Solen, nu flög du iväg från solen. Men... Ja, vi ska iväg från solen. För att då betyder det att den lyser på muren. Ja, just det, exakt. Vad du... så om vi drar hit bort till exempel så kan vi se att här har vi våran trusty mur som har funnits hur länge som helst. Jag tror sen 2011. Kan jag säga på det. Och den här muren är, jag tycker den är jävligt snygg. Men den har varit snyggare. Exakt, den är faktiskt, gamla tittare vet säkert det, men det är inte så här muren egentligen ska se ut. Det var inte så här den var designad. Nej, exakt. För att det var faktiskt så att förr i tiden så fanns inte brickstone. Och det fanns inte någonting ens i närheten av brickstone. Nu finns det mängder sådana. Det finns vanlig brickstone, det finns ju den här svarta brickstone, blackstone. Ja, exakt, brickstone. Blackstone. Nu har vi deep slate brickstone. Alltså vi har praktiskt taget alla jävla olika brickstone som existerar vid det här. Men på den tiden fanns inte det. Så vi gjorde en liten kompromiss. Vi tog och skapade en egen textur som var brickstone. Så vi tänkte att den skulle vara. Och vi har faktiskt ett resource pack här just nu som, har du också lagt in det? Ja, jag har bytt in. Så om vi tar och aktiverar det resource packet så har jag bara tagit och bytt ut den stenen tills så den såg ut förut. Så just nu kan vi se hur muren skulle se ut och hur den såg ut ett ganska bra tag, men inte majoriteten av tiden på långa vägar. Och den här muren är ju för det första mycket mörkare. Den har kontrast mellan sten och brickstonen, om man säger så. Jag tycker den ser tusen är bättre ut, jag ska vara ärlig i detta. Men många år senare, efter att den här hade bytts tillbaka till det vanliga, vi kan byta resource pack igen. Ja, jag såg din armor och kände att ja, jag såg också din armor. Ja, så helt enkelt många år senare, nu när Deep Slate kom, så har den kommit i brickstone och den brickstonen ser väldigt lik ut den brickstonen som förr var här. Och det är så att du har ju faktiskt tagit dig an ett arbete här. Ja, exakt. Och den brickstonen, den är faktiskt lite mörkare. Och skulle man jämföra liksom sida vid sida skulle man definitivt märka det. Mm. Men den är väldigt lik. Så att jag frågade ju Marcus liksom bara, tycker du att den här liksom hade sett bra ut om vi bytte ut den på muren? För jag vet att jag tidigare frågat typ så här, hade till exempel muren... Hade den sett bättre ut om vi bytte ut den till sån här vanlig stonebricks? Men liksom, nej, alltså den här är ju lika ljusgrå. Alltså det hade ju egentligen inte gjort så stor skillnad. Nej. Men jag byggde ju upp en variant på Creative Servern och du godkände det helt enkelt och tyckte att det såg bättre ut. Och som du sa, jag har ju velat att muren ska se ut så som den ska. Så jag har ju tagit an mig arbetet att byta ut varenda cobblestone på muren till Deep Slate. Och om man tänker bara det, det är jäkligt mycket arbete. Men att skaffa Deep Slate är heller inte ett lätt arbete. Det är typ det jobbigaste. Ja, för där kan man inte instamina. Även med Haste 2 kan du inte instamina Deep Slate. Jag vill också säga att här Aetherin nedanför här, alltså under marken, folk har ju börjat gräva jävligt mycket där. Och ni har till och med sett ett avsnitt om när typ jag ger betalt för folk som gräver här. Och det ser helt sinnessjukt ut där nere över det här laget. Alltså det har grävts ut jättemycket. Men även med all den utgrävningen där inne, eller där nere, så har vi fortfarande inte fått ihop, alltså praktiskt har jag kanske typ hälften kanske.
Det som har grävts i Aethryn är inte ens en tredjedel av det som behövdes. Det är inte ens en tredjedel? Nej, Aethryn, då när jag räknade ut, när jag kollade alla skulker som fanns i kärnkraftverket, då fanns det runt 75 000, 80 000. Och jag hade grävt ut själv. By the way, det jag har grävt i Aethryn har gått till kärnkraftverket också, men det, jag hade nog bara grävt ut typ kanske 15-20 000. Men sen har jag på sidan omgrävt längst ner under Nerethia, liknande sätt som Adam. Och sen mot slutspurten grävde jag utanför Nerethia med beacon och bara grävde en fyrkant neråt för att få så mycket som möjligt. Ah, så att, och jag har grävt cirka 220 000, 230 000. Exakt, för vi räknade ut... Ja, ja exakt, för vi behövde ja, praktiskt taget 300 000 block för att byta ut hela muren. Ja. Och vi, som du sa, vi gjorde en uträkning över hur mycket vi skulle behöva genom att ta den gamla Nerethia-världen som går och laddar ner från 2017 redan, va? Ja. Och i den lägga in den på Creative Server för att sedan använda det här MC Edit eller vad den heter. World Edit. World Edit, exakt. Och ta den helt enkelt och byta ut material. Och då kan du se hur många block du har bytt ut helt enkelt. Ja, exakt. Så vi gjorde en rough estimate att det behövs 300 000 block. Och inte nog med det, det är inte så att vi står här och du ska precis börja, utan du är faktiskt hälften av vägen redan klar. Ja, ungefär. Man kan typ säga hälften, men du kommer förstå varför det egentligen är runt 40%. Ska vi gå ut genom gaten, bara för att ingen använder gaten längre? Nej, nu när vi gör om mur, alltså by the way, shaders, när solen lös över muren förut, uff. Ja, det här ser nice. Nu kommer solen vara på rätt sida också. Ja, just det, den bytte precis sida. Så här har vi, alltså torn och gates och sånt är inte klart, nej. Men förutom det så är ju murdelarna klara, va? Exakt, alla murväggar, hela utsidan är murväggarna och upp till där och så. Gångarna inuti och gångarna uppe på, ser ni där ni kollar mot trappan upp där uppe på, så ser ni att det är fortfarande cobblestone i mitten. Ja, men där kommer ju självklart bytas ut. Och här ser ni ju nu, om ni kommer ihåg lite hur det såg ut innan, så är den lite mörkare, men den är fortfarande snyggare än rå cobblestone. Den är mycket närmare originalet, så det var gjort att vara från första början, än vad den var, alltså än vad den är med cobble, såklart. Ja, man kan ju kolla bara på gaten här. Alltså, nu ser ju gaten väldigt enfärgad ut. Ja, jo, och jag tror att tornen och de här grejerna upp till med cleanstone ramsan eller remsan runt om, och sen kommer det här bytas ut. Det kommer bli snygg kontrast, tror jag, på tornen och på gatesen och sånt. Ja, just det. Jag har inte ens tänkt på att det är en remsa där av cleanstone. Nej. Bara för att det har bara smält in så bra, liksom. Exakt. Så det tror jag faktiskt är jävla coolt. Om vi flyger upp på det här lilla berget här, så har vi en liten overblick i sätt. Mm, med väldigt fin solnedgång. Ja, nu kommer solnedgångar här, så jävlar. Alltså. Man kan se våra skuggor där borta. Yeah. Ja, man kan se våra skuggor och så zooma in också. Ja, exakt. Ja, det är nice. Ja, där. Och för er som undrar, shaderpacket vi använder heter Project Luma. Ja. Vilket... I min humble opinion, det är långt över alla andra i terms of liksom snygghet. Det är sant, jag tycker det också. Ingenting kommer ens nära, typ. Ah. Lite nära, men inte riktigt nära. Jag tycker att det vanliga shaderpacket brukar ju vara den här SUS. Ja, eller Silders och SUS. Ja, exakt. Men SUS, han tar väl till och med betalt ifall du vill ha den nyaste versionen. Så han verkar ju vara den som har lyckats bäst, om man ska räkna pengamässigt liksom, för shaders. Så det är nog mest uppdateringar till det, skulle jag gissa på. Men däremot, jag tycker det är skitbra för typ filmiska scener. Alltså, men att sitta och spela spelet i det, exakt, liksom, jag håller helt med. Det känns bara för mycket typ. Alltså, allting bara... Det är som att Silders och Sus, det är typ som ett konstant Instagram-filter på. Och man vill ju inte gå runt i verkligheten och se världen som ett Instagram-filter. Ja, exakt. Här så ser saker fortfarande liksom väldigt fint och naturligt ut. Liksom. Men en sak som är positivt med det här murbytet också, eller mur-restoration-projektet,
Det är att obelisken som också ska ta och byta material. För att samma sak gäller där. Du ser inte den va? Nej. Obelisken, nej jag var tvungen att flyga hit. Så. Men obelisken ska ju också bytas ut. För att den är också i fel sten egentligen. Så ska både bytas ut till sin riktiga sten. Men också till en uppdaterad version. För vi har ju frågat David och allting. Och han är okej med det. Och han sa att det enda obelisken användes till tidigare var bara som ett hopptorn för att hoppa ner i vattnet. Och, ja. Och hans enda krav på att byta ut obelisken var bokstavligen bara: går det hoppa ner i vattnet från den så är jag nöjd, typ. Ja. Och det kommer ju såklart gå. Och det kommer bli samma deep slate brick här som muren. Så på avstånd kommer det se lika bra ut. Jag kan höja min render distance annars, för jag har redan laddat upp det där. Ja, ja, exakt. Alltså, nu kommer du kunna dra upp till 16 ja. Och se muren. Så det är det som är så nice med... Så för er som undrar över det, det är ett mod som heter Farsight Fabric. Det är det värsta promotionsnummer. Ja, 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 jag älskar ju mod. Men ser du smurres hus nu? Det måste du göra. Ja. Zooma in, kolla hans pool. Alltså, den ser riktigt nice ut. Uff, alltså. Zoomar man in inte tillräckligt mycket om man ser ljuskällan uppe som reflekterar vattnet, ser det bättre ut. Om du ja, zoomar in hela vägen in, då blir det ju gött vatten. Men zoomar du inte in hela vägen in, då blir det gött vatten och rätt reflektioner. Men vi ska faktiskt ta och hoppa över till timelapsen som Elias har spelat in. Så just allting som redan är byggt här runt om har du praktiskt taget spelat in allting med timelapse. Och vi kom på att vi skulle ha shaders och sånt i mitten, eller inte i mitten men ganska tidigt. Så de första timelapsen kanske kommer vara lite wonky tillsammans med de andra. Men fan, det ser ändå skitbra ut med shaders efteråt, så att jag tänker att det är perfekt ändå. Så vi kör igång!
Och nu är vi tillbaka efter en hel månad, exakt en månad till och med. Och ja, ja, du får visa vad som har hänt där. Eller ja, rätt sagt, vi har ju sett en timelapse nu över detta. Så ja. Ja, vi vet ju redan vad som har hänt, men vi ska ju kolla på det och se hur det är gjort liksom. Jo, exakt. Så nu är ju hela muren färdig. Så nu är ju både utsidan och insidan klar. Så man kan ju se här borta på gaten nu att hela gaten är klar och hela insidan. Ja. Och jag har även gjort alltså uppe på gångarna liksom, så att det inte är cobble på ovansidan. Ja, just det. Men det var alltså under tidens gång här nu så är det ju extremt mycket problem som har skett i muren. Eller rätt sagt problem du har hittat som har varit fel i både mönster och liksom allting så här. För det är jättemånga gånger typ så här, när du höll på med den som mest, då var det bokstavligen typ så här en gång varje dag så var det så här, ska det vara så här eller så här? Och så vissa gånger var det så här, ska det vara så här eller så här eller så här? Och alla de här olika sätten har ni byggt den på olika ställen typ. Ja, jag kan visa några exempel. Man kan ju ta enkla grejer som saker som har blivit fel. Mm. Är att vid en sida på insidan så var de här bitarna, alltså de här fästena här, satt ett block off åt sidan. Oh, jämför med den övre då, för att de här ska sitta precis emellan de där övre. Exakt, exakt. Så de ska sitta precis emellan de övre fästena. Och så då satt de liksom ett steg åt sidan fel, så jag var tvungen att rätta till dem. Men det var ju bara någonting som var fel. Men ett snabbt exempel på typ någonting jag var tvungen att kolla, eller som jag märkte var olika. Och det, by the way, det är fortfarande inte helt samma överallt. För till exempel den här gaten är det inga trappor här. Men på gaten där borta vid Ernetal, då är det trappor på sidorna här. Och liksom här uppe i golvet, här är det clean stone. Men i den andra så är, var det cobblestone in till gaten och så vidare. Så jag har inte frågat om sånt ännu, liksom om jag ska ändra det eller låta det vara. Men andra grejer, till exempel när det går ner under vattnet, så märkte jag att på vissa, de flesta ställena var det alltid cobblestone. Om man går ner här, det här är till och med under isen, så jag har faktiskt inte ändrat det här. Ja, just det. Shit, jag har failat under isen här. Ja, jag tror att när jag gjorde den här delen så såg inte jag att det var så under. Nice. Det var här jag började på utsidan. Och sen har jag glömt bort att komma tillbaka hit. Men ja, och på vissa ställen har det varit clean stone. Men nästan överallt har det varit cobble hela vägen ner. Emellan konkreten eller vad man säger. Ja, just det. Men de jobbigaste ställena har varit där det går upp och ner. Och vi kan faktiskt flyga bort dit om vi lyckas komma ut vattnet. Yeah. Det är ju här borta. På den västra sidan går det ju upp och ner två gånger. Ja, det är de här grejerna här, va? Så. Det är mönstret här, ja. De här lightning boltsen, eller vad man ska säga. Ja, just det. Ja, på vissa ställen gick det, som ni ser här nere till höger, så är det fyrkanter bara, där det är rakt. Och så som mönstret gick på vissa ställen var att det var en sån här lightning bolt, eller vad man säger, och sen en fyrkant. Och sen en lightning bolt, fyrkant, och det gick varannan. Ja. Och på vissa var det endast såna här, då. Och det var ju där till exempel som jag frågade dig och du sa ju liksom, ja, men kör bara på lightning bolts. Så jag har ju liksom behövt fixa det. Och om vi går upp här uppe på muren så har på den här upp- och nedgången så låg vägen närmare, alltså längre upp mot väggen här. Ja, men på det, den andra upp- och nedgången så var det typ två block ner, så att den här väggen var jättehög i sidorna. Och sånt har jag liksom bara gjort universalt nu på alla. Ja, bara justerat det liksom. Ja, alltså nu är muren, vad ska man säga, mer jämn, eller vad säger man, samma överallt än någonsin tidigare typ. Ja, exakt. Vi hade ju också fackelfrågan. Så det blev ju till slut att vi körde bara lanterns emellan varje. Innan så var det facklor på baksidan, alltså på de två blocken på varenda en liksom. Ja, du hade facklor. Ja, så där satt de. Exakt, så satt de hela vägen. Men på den tiden var facklor den enda ljuskällan. Så att, och inte nog med det, vi satte dem bakom bara för att när du stod där nere och kollade upp så skulle det se ut som muren lös liksom. Men man skulle inte se facklorna, bara för att facklor är ganska fula av sig. Men nu när det finns lantern så tänkte jag att, ja men, fan, vi sätter dem varannan. Plus att nu när monster också spanar endast vid noll i ljuslevel så finns det ingen chans att de spanar heller. Plus att
här går det inte ens spana heller för att det är halvblock. Men uppe på muren då, typ här till exempel. Mm. Sen var det också tornen, var det också, eller hade du någonting mer om just detta? Nej, nej, jag tänkte gå in på det sen, men tornen, ja. Ja, tornen var ju också olika från, från ena sidan till andra sidan. Det var ju typ, det här var ju en design som vi valde att ha nu, men en annan hade väl ett block där. Ja, det gick en radda med cleanstone så här. Ja, jo, exakt. Så det blev liksom ett jack i väggen liksom där. Ja. Vilket var också ganska konstigt. För jag tror att det var egentligen meningen att det skulle gå här ett tak över. Men så var det någon gång de här var helt öppna och vi bara, nej fan, det ser konstigt ut när de är helt öppna. Vi anlät någon stänga dem liksom. Och så då stängdes den här ner. Så. På tal om sånt, nu jag har ju bara låtit, jag har ju satt tillbaka facklarna här i tornen exakt så som de satt innan. Jag har aldrig ens övervägt om man ska sätta typ lanterns istället. Just det. Ja, det borde man nog göra typ i de här hörnen eller någonting här nere. Ja. Det kan vara. De behöver inte vara där uppe längre heller. Men annan rolig trivia. På den här östra delen, eller västra delen, inuti muren ligger den gamla muren. Med glas och allting. Så vi skulle ju kunna... Fan, det har jag glömt här. Av. Det känns som jag vetat innan. Se om det här är ett bra ställe. Se. Jag tror det är längre in. Det är jäkligt mörkt här. Har du blocken så du kan täppa igen? Eller? Ja. Vänta. Så se. Jag vet inte om du har så att du ser ljus när man håller i en fackla. Jo, det har jag. Så jag ser ditt ljus. här börjar det. En liten bit fram. Så man kan se tornet där här också. Helt avkapat av den gamla. Vänta. Här ja. Oh. Okej, så det här är gamla tornet. Ja. Så här gick hörnet då. Och så fortsätter muren rakt fram här. Och den gamla gick ju då, svängde ju in hitåt då. Mot, alltså in mot Nurettia här. Behöver vi glas? Ja, då finns det att hugga massa glas här. Det är glaset med hela vägen här. Ja, alltså, för vi hade ju den här lava utseendet innan. Och då var det bara lava som var lagt utanpå det här glaset. Ja. Och det var bara för att man skulle kunna se lavan från insidan typ. Eller, jag vet inte riktigt varför vi ens hade glas från första början. Ja, för det syndes ju inte när lavan täckte över det liksom. Nej, men här är det här... Ja, det är ett till torn då, antar jag. Som man får gräva igenom. Konstigt torn. Eller det kanske inte är torn. Det är nog bara uppbyggnaden av... av det andra här. Så. Ja, det här är ju gaten. Den som jag snackade om. Jo, exakt. Det här är ju... Vi kan ju ta och flyga upp genom hålet. Jag lyckades första. Ja, vänta. Jag trodde inte du skulle flyga upp. Den här gaten ser ut också att vara lite smalare, eller? Den är, det är det som är grejen. Den är lite annorlunda i hur det går upp och in i de här fästena här. Ja. Även jämfört med på utsidan här, tror jag. Lite grann. Ja. Just det, för en grej jag märkte att såna här fästen fanns inte vid kärnkraftverket, tror jag. Oh. De här feta fästena fanns. Eller det var någon gate de inte fanns med på insidan. Det är konstigt att de inte har något fäste i marken eller de har ingen så här ring av eller så här outer line av cleanstone. Nej, exakt. Här finns det inga sådana fästen, men det finns vid kärnkraftverket. alltså, och jag har ju bara bytt ut den så faithful som möjligt, så det är därför jag inte lagt till trappor på den andra, utan jag det var trappor här i cobblestone som jag bytte ut här. Och så har jag ju bara inte gjort ett val att antingen ta bort de här trapporna eller lägga dit trappor på den andra eller någonting sånt. Utan jag har ju bara one to one bytt ut det mesta. Och det är saker som är quote unquote fel och inte bara annorlunda som jag har faktiskt rättat till och fixat. Liksom. Jo, exakt. Där de skiljer sig från olika delar av muren bara. Liksom. Men det, en sån här gate dock är ju ganska... vad störande jag såg detta nu. Jag störande att jag såg att vägen gick perfekt med den här nu och inte perfekt med den här. Åh, nej. Nej. Det kan vi ju enkelt fixa, eller? För här ser vi ju att den går ju... Ja, den är till och med fel där borta.
Ja, så det där måste, det där måste vi fixa. Så kan vi fight ha det. Nej, och vi kan ju lätt bara ta bort en linje här och lägga ja, där. Så ja, gör det. Nej, men det jag tänkte säga var att alltså just när det gäller de här gatesen så är det liksom om de var lite annorlunda förr i tiden så är det ganska kul att ha dem lite annorlunda nu också, för att de var ändå byggda på det sättet liksom. Men däremot en bit av muren däremot ska ju vara likadan överallt. Det är ju konstigt ja. Ifall en bit av muren inte är likadan överallt. Exakt, det är lite så jag har tänkt att jag vill att den ska vara så som den var innan. Så liksom, det var därför jag inte bara la till fästen här. Liksom. Alltså jag lät det vara utan fästen. För det var så liksom gaten var byggd från början och har varit i liksom, nästan 10 år eller i 10 år nu. Jo, liksom. Så. Så jag har ju bara låtit det vara. Ja, men fan, bra jobbat det. Ja. Och om ni undrar varför jag inte har shaders igång är bara för att de buggade jättemycket för mig. Så... Så jag tänkte, men ni såg ju muren tidigare i det tidigare klippet med shaders, så såg det så ut här. Men i alla fall, fan, skitbra jobbat. Tack så mycket för att ni har kollat. Tack så mycket för att du var med, Elias. Tack så mycket för alla timelapses, för att det är Elias som har spelat in alla dem. Yeah. Och det blev en jävla massa. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, och hej då. Hej då.